Kom igen! Det var lång tid på sig. När ser den nya? Hela en vecka där. Samling. Åh, jag kommer vara så jävla dåligt. Ja! 1, 2. Fuck! Nu kommer du igen! Annars fyller vi på! Vi behöver fylla på inom 10 sekunder om du inte tar den. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Fyll på! Fy fan vad han inte tar spelet på allvar! Ja. Alltså, han är helt slått ut där för fan. Nej, det kommer. Häll med. Kom igen, nej! Åh! Tjena, tjena, kom igen. Jag får stå, men jag ska hälla upp mer. Lägg ner nu! Nu får du hälla upp och kista. Nu är det sista varningen. Det är som spiller där lite. Ja, vi spiller nu, tweeten. 1, 2, 3. Där kom den. Nej. Oh, inget spill. Jag spottar inte ut den. Är det bra? Ja. Där är heder i det, ska jag mig själv säga. Nej, det är heder. Om man hade tagit den direkt och gjort så hade jag varit med det. Men det är sådär 5 minuter att pitcha. Okej, vänta. Det är så himla kul att se här. Får jag bara... vänta. Innan ni säger någonting nu här. Ja. Den är i magen. Åh!